Nu är jag då på Sydön här i glaciärområdet. Nyss var jag vid Frans Josef och nu är vi Ox glaciären. Och här bakom mig så ser man då själva glaciärdalen med massa berg och vattenfall och så vidare. Och det är massa helikoptrar som flyger i luften här och har sen. Och här har vi då själva Ox glaciären. De ser ungefär likadana ut den här och Frans Josef, fast den här är lite bättre för här. Det är lite roligare landskap och man kommer lite närmare. Så här ser vi hela den härliga glaciären. Och man kan faktiskt se lite folk här borta, vart de nu är. Nu så går. Det är en grupp där, fast det är en till någonstans. Så hit kan ni åka. Jättetrevligt. Hej.